Hej! Nu tänkte jag att vi skulle ta och titta på ett exempel på Flash. Och det vi ska göra är att vi ska göra en MP3-spelare. Det vi kommer att göra med MP3-spelaren är en vanlig MP3-spelare och sen ska vi bygga ut allt mer funktionalitet i den här MP3-spelaren, som till exempel att man ska kunna öka och minska volymen, man ska kunna panorera ljudet från höger och vänsterhögtalare, ska göra en liten sån här spektrumanalysator och lite annat jox. Så häng med så tar vi och sätter igång från början.